För 50 år sedan inträffade ett av de hittills största rånen i modern historia. Och det är också ett av de mest omtalade och mytomspunna. Det är möjligt att den engelske premiärministern Harold Macmillan ser en aning ofokuserad ut när han besöker Sveriges statsminister Tage Erlander den här augustidagen 1963. Han har just fått reda på att ett gigantiskt rån begåtts mot posttåget som går mellan Glasgow och London. En rånarliga hade stoppat tåget och lyckats komma undan med 2,6 miljoner pund, en enorm summa på den tiden. Säkerheten ombord var obefintlig och regeringen kunde räkna med allvarlig kritik för det. Därför satte man in alla tänkbara resurser för att få fast rånarna som de närmaste dagarna satt och räknade pengar på en gård några mil från brottsplatsen. Men jagade av en av världens mest omfattande polisinsatser var det inte lätt att komma undan och en efter en kunde man fånga in rånarna. Samhällets hämnd blev också ovanligt hård. Och precis som rånsumman och polisjakten slog också straffen rekord. I stort sett samtliga i den 16 man starka rånarligan dömdes till 30 års fängelse. Det finns många sätt att bli historisk på. och Flera av rånarna blev legendariska. Men frågan är om de, eller själva rånet någonsin lyckades leva upp till det rykte som följde på det stora tågrånet. Vad har vi då här? För något jo, jo, det är en sån här lite modelljärnväg som visar det här stora tågrånet då. Det var den 8 augusti 1963. Det är ett tåg som innehåller ungefär 2,5 ton gamla sedlar som ska brännas. Och det där går då veckovis från norra England ner till London. Ja. Och, och den andra vagnen här så har man... då. Eh, 128 säckar som man bara ut, plus ytterligare några som man inte orkade ta med sig. En runda slänga, 150 säckar med sedlar. Då stoppar man det där tåget ett par kilometer före den där bron. Och så slår man då lokföraren medvetslös, mer eller mindre. för Man har nämligen rekryterat en medhjälpare. Som har, det är en väldig massa personer. inblandade i det här det 20-tal. Bland annat en som säger att han är, han är väldigt bra på att köra sådana här lok. Men sen visar det sig att det är han ju inte alls. Han, han förstår ingenting. han det står där. Så att då får man försöka få liv i den här nyss medvetslöse lokföraren. Så det blir slutligen en hand då som, som kör fram det här ytterligare ett par kilometer. Och så stannar man där vid, vid en bro. Va? Och där har man förberett sig. Så där har man transportfordon och så där som står och väntar. Och Sen så börjar man tömma den här andra vagnen på innehåll och lasta de här bilarna. Och här borta då, vad, vad, vad finns det i de vagnarna? Jo, mm. där sitter totalt 70 olika postanställda mm. och sorterar post på vägen till London. Då. Och De undrar naturligtvis hur länge ska vi bli stående. här? Mm. Det är Ingen som sticker ut och gluttar. Då hade man kanske <laughs> blivit lite förundrad. för att... De har ju ordnat en lagningskedja med postsäckar ner i de där bilarna. Och, och när det där är klart efter ett antal minuter, det går ganska fort faktiskt. Ja. Då åker man därifrån och så har man tidigare, något halvår tidigare, så har man köpt en närbelägen bongård. Men, man... men de, de har alltså ner ett hundratal säckar här ner Ja, för det är 128 säckar som man bär ner, på 2,5 ton. Men det blir ja. lite säckar kvar också. Och lasta på och kör ja, i iväg sen ja, då med, just så åker man med bilarna. Till, så åker man till den där farmen där man ska dela bytet. Ja. Och där sitter man i princip i drygt ett dygn och räknar pengar. Då. Och, det, och mycket enpunshedlar är det. Totalt kommer man över 2,6 miljoner pund. Och du har säkert räknat ut vad det är i, ja, i dag, dagens i dagens pengar är det ungefär en halv miljard svenska kronor. Ja. Så det, det är ett tydligt utfall på det där. Ja. Och Det här är gamla busar. Och, och de köper då pälsar till frun och nya bilar och lämnar fingeravtryck. Och så där. Så det är en våt dröm för varje kompetent polis. Va? Ja. Och Ganska så snart så börjar man då hysta in dem en efter en. Det. Och, och det visar ju någonting som är ganska vanligt när det gäller sånt här, att de, de som håller på med sånt här. De är ju våldsamt intresserade av själva händelsen. Det är, ju, det är en stark drivkraft hos dem. De vill verkligen göra det här. Det är ju jättespännande. Ja. Det är som en äventyrsroman i verkligheten. Däremot är de ju inte alls så noga med efterarbete som det där med att ta handskar på händerna och inte lämna fingrar och tryck och sådana där mm. saker. De lämnar tonvis med spår efter sig. Och sen pratar de naturligtvis och överkonsumerar och beter sig konstigt. Och sen är det en polisiär transportfråga. Och, och, och de åker in efter en, och en efter en åker in och de döms till mycket långa straff, 30 års fängelse. Och, så där. och vad hände sen då? Sen händer inte så mycket. En av dem, om han lyckas rymma från anstalten, hamnar i Brasilien där man då hittar honom. Och så vill han komma tillbaka till England för han började bli lite allmänt krasslig. Han är inte Ronald Biggs, heter han. han hade ingen framträdande roll i samband med själva, själva rånet. Utan han, han var en i högen, så att säga. Men vi ska vara klara över att i den där intellektuella meningen så är det verkligen inga kärnfysiker vi pratar om. Det här är ändå ett av de mest omtalade rånen i, i modern historia. Ja, det, det är det. Men de var inte så smarta, alltså? Nej, det var en samling drömskallar. Men de, de hade, den här uppgiften som de får... Va? De har ju en tipsare som berättar om det här, va? Ja. och det stämmer. till punkt och pricka. Så man kan väl säga att deras motståndare, alltså deras angreppsobjekt den engelska postverket och transportsystemet och så vidare, de var väl heller inga ljushuvuden. Och, och, och jag ser framför den här bilden alltså i de tre sista vagnarna så sitter ju då närmare 100 postanställda. Och, och sortera kuvert. Det är ju <laughs> ganska fantastiskt! <laughs> Inte en käft som sticker ut och tittar. På Den här verksamheten, ja, här, ja, ja, där ja, det kör ju, bilar och är ju springer ja, det är häktiskt Då borde de ju ändå ha funderat. Men sen uppgångs det här. och sen rullar det på.